Ja, Leif, Bergen fikk sin revansje. Ja, och jag tycker det är vi som ger dem den revanschen i andra perioden. Vi öppnar på ett bra sätt på hemmaplan och leder med 3-1 och går ut och förlorar andra med 0-3 och sätter dem i förarsätet. Vi är överhuvudtaget inte med på andra perioden överhuvudtaget och det är alldeles för dåligt och jag tycker vi ska sätta på oss skämselsruten för den andra perioden. För det är det som gör att de kommer få eller fick den här segern. För sen tycker jag i tredje vi försöker, men tyvärr gör vi inga mål och då blir det så här. Det här var kamp präget av mycket utvisning. Ja, och det är klart, det förstör ju hela matchen för oss. Vi kan inte rulla på som vi vill. Många spelar mycket, några spelar nästan ingenting. Men det är jättesvårt. Tyvärr är det, blir det så när det blir så här mycket utvisningar. Och ändå hade vi pratat mycket om disciplinen och det fallerar totalt. Och nej, det är inte bra nog. Ny kamp imorgon mot Lönnskog. Ja, och då möter vi ett lag som har visat väldigt bra här på de här matcherna som jag spelar och de är på hemmaplan. Så det blir en enormt tuff uppgift för oss och vi måste ju framförallt börja spela hockey i 60 minuter. Vi kan inte spela i 40 minuter eller 30 eller vad det är, utan match är 60 minuter och det är det vi måste komma in varje dag och göra. Eriksson blev ju kastad in i det här. Vad syns om hans prestation idag? Ja, nej, men det är klart att det är ingen lätt uppgift för honom och jag tycker att andra perioden där är ju några mål som sker på returer och vi måste ju vara där som första och försvara, så att ja, jag måste se lite mer hur allting har gått till. Jag tycker han gör det okej, men inte topp. Det gör han absolut inte, men det är inte lätt att komma in heller och nu är det ju så Simon kommer stå imorgon, det var förbestämt och även onsdag, så att han har stått varenda match här och vi vill tanka upp honom inför de här matcherna. Ja, det gick inte vägen idag. Nej, startade jag ett träning efter första perioden och kommer in i garderoben och blir som blir lite komfortabla. Vi möter ett hårt arbetande lag, krigar på. Tar lite personliga utvisningar i andra dåliga utvisningar. De straffar oss hårt. Så sätter vi dem inte i sist liksom, så det är de vill med oss idag och då får de betalt för det i form av 3 poäng. Ja, du är ju ny här, du kommer in för säsongen för kontra Gjøvik. Hur har det varit att komma hit då? Nej, jag är stortrivs. Utrolig fin gäng, utrolig fin faciliteter här. Väldigt professionellt upplägg från ja, hela ledet, så inte något utsett på det. Väldigt fin gäng. Jag tycker att säsongen så långt, jag vill ju nå på en fjärde plats, hvis jag inte hade så. Ja, det är mycket upp och ned. Jag tror inte vi har den stabiliteten vi kanske önskar för säsongen och har lite att gå på där. Men vi måste bara plocka upp handsken och fortsätta att kriga, för det är ingenting avgjort. Vi har väl spilt färdigt med 2 runder nu cirka. Så ny tuff kamp imorgon, då måste vi bara restarta. För det vi levererar idag håller inte imorgon för att ta 3 nya poäng. Syns du att din egen prestation då, på den säsongen? Nej, också varierande. Det är mycket nytt. Det är vanskeligt att sätta in i. Det är inte samma kännskap. Jag spilte ju 3 säsonger med dem förr jag hade. Så nej, det är mycket nytt och det tar lite tid. Kanske lite längre tid än jag trodde att hoppa på. Men sådär. Jag får bara plocka upp handskarna och göra det bästa ut av det.